hur fungerar på djupet naturen, atomerna, våra celler och våra sjukdomar? För att verkligen förstå det krävs simuleringar som är otänkbara även för dagens superdatorer, men som är inom räckhåll om man lyckas hantera kvantfysikens mysterium. Här utvecklas en så kallad kvantdator. Lager efter lager skalas av och längst inne finns det unika datachippet som använder de nästan magiska fenomen vilka uppstår genom kvantfysik. Den kan göra saker som man aldrig har gjort förut. Den har en kapacitet som är astronomisk. Truly mind-blowing, but it's real. Kvantdatorn kommer att kunna hjälpa oss att förstå hur biologi fungerar och kunna lära oss av naturen. Kvantdatorn är en del av miljardsatsningen VACT, Wallenberg Center for Quantum Technology. Forskningen pågår nu på flera universitet i Sverige och leds av Per Delsing här på Chalmers i Göteborg. Där själva datorn byggs. För att tillverka kvantdatorns nära magiska chip krävs ett absolut dammsäkert labb. De börjar med en vanlig kiselplatta. Det unika gömmer sig i detaljerna. Och det man kan se här nu är en resonator som är en av de viktiga komponenterna på en kvantbit. Kvantfysik handlar om hur det allra minsta i vår värld beter sig. Och där gäller inte de lagar som vi tycker är logiska. Det blir tydligt i kvantchippet när forskarna lägger på två tunna lager med aluminium. För här emellan uppstår kvanttillståndet där en enda enskild elektron kan befinna sig i båda lagren samtidigt. För i sitt kvanttillstånd fungerar elektronen inte som en partikel, vilken skulle ha en bestämd plats. Istället fungerar den som ett vågmönster som liknar det som uppstår när man kastar en sten i en sjö. Precis som vågorna i sjön är elektronen överallt samtidigt. Det kallas för superposition. Och det är först när man mäter elektronen som den kollapsar och får en bestämd plats. Det här kan ju låta konstigt och forskarna kan ännu inte förklara hur det går till. Till och med Einstein blev irriterad på fenomenet, men det går att utnyttja i en kvantdator. So we are now mounting our quantum processor. I datorlabbet installerar man nu ett chip som använder en annan variant av superposition med supraledande kretsar. Men det fungerar på ett liknande sätt. Now we have electrical connection between our quantum processor and these cables that reach down to the chip. Datorn har flera nivåer av skydd och kyls ner till nära den absoluta nollpunkten för att kvanttillståndet inte ska störas av värmestrålning. Chippet är kopplat till mikrovågsledningar som både kan kontrollera och styra kvantinformationen hos varje enstaka bit. Och det behövs. De är ju som människor, de är individuella, de har olika egenskaper. Och för att kunna kontrollera de här fullständigt så behöver du veta egenskaperna hos alla kvantbitarna. De är svårhanterliga, men det är värt det. För kvantbitarna är extremt bra på att hantera mycket information. En vanlig gammaldags databit lagrar information genom att vara antingen en etta eller en nolla. Men en kvantbit kan med sin superposition vara båda samtidigt. Och då ökar informationen som datorn kan hantera helt extremt. Varje gång man lägger till en kvantbit till en kvantdator så fördubblas kapaciteten.
Och det är ju väldigt annorlunda jämfört med en klassisk dator, för att om du har en klassisk dator med 1 miljard transistorer, då måste du bygga 2 miljarder transistorer för att göra den dubbelt så bra. Men en kvantdator, så om du har 50 kvantbitar så blir den dubbelt så bra om du lägger till en kvantbit, så du har 51 kvantbitar. Redan vid 50-60 kvantbitar kan inte längre världens största klassiska superdator simulera vad kvantdatorn gör. Och vid 300 bitar så hanterar kvantdatorn fler tal än det finns partiklar i hela universum. Där är forskarna inte än. Det finns problem som hindrar framfarten. Man kan säga att det är två saker. Det ena är att vi vill få våra kvantbitar att leva längre, att de får längre livstid. Och det andra är att vi vill kunna koppla ihop fler kvantbitar med varandra så att vi får en större processor. Det är de två huvudsakliga utmaningarna. Kvantfysikens unika egenskaper går inte bara att använda för snabba datorer. De kan också användas inom sjukvården, vilket kan överraska även en erfaren forskare. Jag har ju arbetat inom grundläggande atomfysik i väldigt många år. Och det kändes väldigt roligt att gå i en helt ny riktning faktiskt. I Lund forskar man på laserteknik och kvantsensorer. Alltså att med kvantfysik kunna mäta saker som vad som sker inne i vår egen kropp. Det är faktiskt att vi människor, vi är transparenta för ljus. Och man skulle kunna tro här att vi, ja, men då kan vi ju bara skicka ljus och så gör vi en avbildning. Men det ljuset som du ser som kommer ut på andra sidan fingret här, man skulle tro att det bara gått 1 centimeter. Men det sprids och går fram och tillbaka, huller och buller här i fingret, och så går det ungefär 10 cm innan det kommer ut här. Va? Och då kan man inte alls använda det för att göra en bild, utan då måste man göra något mer för att kunna avbilda. Ja, något mer behövs, och Stefans team har en lösning som använder sig av kvantfysik. Hi David. Hello Stefan. What's the status? So we just started the laser. Vi arbetar med ultraljus och vi har utvecklat kvantmekaniska filter. De kan skilja ut det ljuset som har växelverkat med ultraljudet. Stefans team provar sitt filter på en artificiell bröstcancertumör. Ultraljud används ju ofta för att undersöka kroppen. Och ljus är bra på att känna av ytterst små förändringar. Tillsammans kan ljud och ljus avslöja hittills omätbara förändringar i kroppens inre. Ultraljudet får en liten del av ljuset att ändra frekvens. För att mäta det här ljuset har Stefans team skapat ett filter av en kristall där man med kvantteknik flyttar atomer till en annan energinivå. Och där atomerna nu saknas bildas en smal spalt för exakt det ljus som påverkats av ultraljudet. We see a spectral hole which which we got after having 200 burn pulses. Okay. And then doing a readout. Yeah. Och ljuset bär med sig ny och mycket detaljerad information. Olika cancertyper har olika optiska egenskaper, så aggressiva och icke-aggressiva ser inte likadana ut när man tittar på dem optiskt. Så på det sättet kan man avgöra vad det är. Kvantsensorer kan inte bara avslöja aggressiva tumörer. Den höga känsligheten kan vara bra även på helt andra områden, som att hitta helt okända mineralfyndigheter och för att ge tidiga varningar inför jordbävningar. Stefan menar att möjligheterna är enorma. Det är alltid så som forskare, man vill göra något nytt spännande. Och där finns en ny värld att utforska. Va? På Chalmers i Göteborg är kvantdatorn kalibrerad. Och så börjar nästa del, att få den att utföra den uppgift man önskar.
om man vill använda kvantdatorn till något, så det första man gör är ju att man skriver en algoritm. Göran Johansson forskar på de algoritmer som ska prata med kvantdatorn. Och det är komplicerat, för en kvantdator arbetar ju på ett minst sagt unikt sätt. Kvantdatorns styrka är ju att den kan representera alla möjligheter i problemet på en gång. Och sen gäller det för den som skapar algoritmen att göra det på ett så smart sätt att man får ett interferensmönster, som precis som på havet där vågor går in i varandra. Det gäller att ge rätt fas och rätt amplitud åt de olika lösningarna så att de interfererar på ett sådant sätt att man får ut den bästa lösningen på slutet. Ja, som ni minns kan varje kvantbit likt ett vågmönster innehålla alla värden samtidigt. I en kvantdator vill man då få alla bitarnas vågmönster att samverka och bilda ett så kallat interferensmönster med den högsta toppen vid det bästa svaret. Och det är det som är svårigheten i att designa en sån algoritm. För det finns ju så väldigt många lösningar, och så att gör man fel så blir det bara liksom här litet rippel där allting är ungefär lika sannolikt, och så blir det inte så bra. Kvantdatorns snabbhet öppnar helt nya möjligheter, men kan också ställa till problem, som att den kan användas för att knäcka de kodnycklar som idag används för att skicka säker information över nätet. Men kanske kan kvantfysiken här också vara själva lösningen. Katja Gallo vid KTH arbetar med kvantkommunikation. Och i sitt laserlabb skapar hon ljuspartiklar, fotoner, vars känslighet i kvanttillstånd kan utnyttjas. The sample is ready? Yes, sample is ready. Crystal is here. The key thing is, if you create this quantum state, the photons, when you make a measurement, they actually collapse. If you're sending this photon and someone tries to see what you're sending, then they'll make the photon collapse. Så här kan Katjas fotoner användas. Innan man skickar hemlig information över internet skulle man skicka de känsliga fotonerna som en så kallad kvantnyckel. Om någon skulle försöka avläsa nyckeln så kollapsar kvanttillståndet hos fotonerna och nyckeln förstörs. Nya skickas då tills man delar en säker nyckel. Först då skulle den hemliga informationen sändas. Det är Katjas kristaller som skapar kvanttillståndet för fotonerna. Men nu är det fortfarande en ganska komplicerad apparat. Tanken är att få ner tekniken på ett chip som ska vara lätt att använda. Tja, Alessandro. Hi, Katja. I see the chip is in place. Yes. Yes, we have already positioned the input fiber. Now we will position also the output one, and then we can wire up the cables. So you don't have to worry about what's happening in there. You just plug in your source, your fiber out, and you can take advantage, enjoy the possibilities of quantum technology, but in a way which is really for everyone to use. Världen över pågår nu ett kvantrace. De stora spelarna är Google, IBM och företag i Kina. Men genom vakt ligger även Sverige långt fram. På Chalmers kalibrerar och testar de just nu sitt nya chip med 25 kvantbitar. Inom några år är målet att nå 100 kvantbitar. Men redan nu bygger forskarna här en kopia av kvantdatorn som både forskare och företag ska få testa och arbeta med för att lära sig mer. Vi vill sänka trösklarna för att använda kvantdatorer, och det är därför vi bygger den här andra testbädden då, där man ska kunna komma och köra kvantalgoritmer. Man ska få hjälp att köra kvantalgoritmer så att man lär sig hur man använder en kvantdator. The most important part, and in a way the power the scientists have, is actually in empowering other people to access these tools, to understand them and use them to really change the world.
Kvantfysiken kommer att öppna upp många nya möjligheter, men exakt hur den kommer att användas, det får framtiden utvisa, för än så länge går det inte riktigt att beräkna. Det kan förändra vår värld, för att jag tror inte vi riktigt har förstått vad det är. Människan kommer nog förstå det här bättre någon gång, och vad öppnar sig då? Det kan man inte svara på.